2205 eller 2231. Nisses lön ökar från 20 500 kronor till 21 300 kronor. Med hur många procent ökade hans lön? Så jag ska börja här också. Gamla värdet igen. Nya värdet. Det är jätteviktigt att ni måste göra så här. Skillnaden. Så att ni blir inte, kanske ni tänker att det är för mycket att göra. Men jag skulle föredra att ni gör så här. Förändringen. Så gamla värdet. Det var 20 500 kronor. Och det blev 21 300 kronor. Vad blir det? Är det 800? 800 kronor är skillnaden. Förändringen nu då är skillnaden. Dividerat med det gamla värdet så har vi 800. Dividerat med 200. 20 500. Tänk om man har sånt lön. Om vi tar förenklarna då så har vi 805 delar. Om vi dividerar det. Så är det 8 dividerat med 205 delar. Så 0,039 där. 0,039. Så om vi multiplicerar 0,039 med 100% så får vi 3,9%. Så är det ökning heter det. Om vi svarar på de frågorna, finns det fråga? Hur många procent ökade hans lön? Det är 3,9. Det finns ingen A. Förlåt. Det finns ingen A. Det är bara svar. Ni kan skriva svar där. Okej. Finns en annat sätt. En annan metod. Så har vi förändringsfaktor. Jag skriver FF nu när jag pratar om förändringsfaktor. Så förändringsfaktor är hela tiden nya värde dividerat med det gamla värde. Så nya värde är 21 300 dividerat med gamla värde 20 500. Om vi strikar två nollor då till täljaren nämnaren så har vi 213 dividerat med 205. Så 213 dividerat med 205 så får jag 1,039 cirka bara. Så har jag 1,039 subtraherar jag det med multiplicerar jag det med 100% så får jag 103,9%. Så förändringen nu. Jag skriver. Så har ni 103,9%. Så det här med 100. Den här gången. I förändringen ni får inte ha negativ på något sätt. Så den har ökat med 3,9%. Ökning kan ni skriva där också om ni vill.